tittar in i kameran och mycket simrörelser. Okej. Okay. Okej, okay, Juni. Ja, just så där. Mycket sim. Ja, kul. Vad det låter bubbeli, bubbeli, bull. In i kameran. Simma, fiskar små. Fiskar små, vattnet låter bubbeli, bubbeli, bull. Och in i kameran, in i kameran. Simma fiskar små, vattnet låter bubbeli, bubbeli, bull. Simma fiskar små, vattnet låter bubbeli, bubbeli, bull. Simma fiskar små, vattnet låter bubbeli, bubbeli. Och hoppa, hoppa, ja. Hoppa. Oj! Bra. Simma, fiskar, små, mera! Hopp! Vattnet låter bubbeli, bubbeli, bull. Hoppa! Hoppa! Jättebra! Yeah! Nice, okay. Musiljonsbra!